Hej, Kerstin här. Innan vi börjar videon vill jag bara säga jag menar två saker. 1. Gilla videon om ni vill ha fler frågestunder. 2. Sebastian hälsar tack så jättemycket för 25 000 prenumeranter. Han älskar er. Tillbaka till videon. 1, 2, 3, hej och hå. Yo! Jag vill tacka så sjukt mycket för alla som lyssnar på Proud. Allas fina kommentarer på musikvideon. Alltså det är helt sjukt vad bra det går för låten. Jag är jättechockad, jag är astacksam. Ni är bäst. Okej, ni är bäst. Wow, ni är bäst. Jag är så glad, ni är bäst. Ja, ni är bäst. Så, någonstans i musikvideon så finns min vloggkamera i bakgrunden på musikvideon. Så gå in och kolla på musikvideon. Kommentera här nedan vilken sekund det är på. Så om du hittar den så är du kung, okej? Okay? Det är en lite rolig grej bara så här. Och till er som har missat att jag har börjat sälja kläder. Finns länk i bion. Det är bland annat den här. Ser ut så här. Asnygg. Och det finns mobilska. Alltså fokus! Alltså en grej. En video ni inte får missa. Det är videon jag släppte förra veckan. När jag fyllde min pappas badrum med 3000 ballonger. Alltså har ni missat den så får ni gå in och kolla, ni måste kolla, det finns länken nere, den är skitbra. Det är lätt en av mina favoritvideos jag har gjort, alltså jag tycker det var skitkul. Okej, men idag är det dags för en Q&A. Jag har ställt lite frågor på Instagram, nej jag har inte ställt frågor på Instagram. Ni har ställt frågor på min Instagram som jag ska svara på idag. Så vi går in direkt på min Instagram så kör vi. Och jag bad er efter ett tag, jag la upp så här, skriv lite sjuka frågor, vågar ni inte ta i typ. Jo, då vågar ni ta i. Alltså, det är sjuka frågor alltså. Okej, första frågan. Favoritfärg. Det är skoja. Jag går uppifrån och ner så tar jag dem. Jag tycker det är liksom roliga typ. Har du någon crush? Jag har alltid någon crush. Alltså, det är bara för att... Linalborg. Alltså, fan. Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Jag har alltid någon crush upp och ner, men... Ja. Hur lång är du? Gå och mät dig, Kerstin. Jag vet inte hur lång jag är, jag har ingen sån här måttgrej här. Jag tror jag är 1,80. Jag kanske vill vara 1,80. Jag vet inte, jag är 1,75, 1,80 typ. Jag vet inte, nu kommer det vara någon som känner mig som garvar. För jag är förmodligen inte det, men jag är 1,80, okej? Okay? Skulle du kunna vara tillsammans med ett fan som var lika gammal som dig? Ja. Vilken video fick du slå igenom? Det måste vara typ pizzavideon när jag och Linus busringer. Åh, mitt lillfinger. Wish-videon eller typ... När jag intervjuar fans kanske. Varför började du med YouTube? Jag har nämnt in Storytime tidigare. Men det var typ för att jag började med musik. Och så ville jag marknadsföra mig. Och så började jag filma när jag DJ'a. Och så började jag göra vanliga YouTube-videos sen. Och så har det kommit hit sen typ. Det är typ det. Vem är den närmsta kompisen du har? Alltså det är typ Linus, Doktor, Mo, Tarsan. Typ. Vem har följt dig längst? Ja, det måste vara du, Maddy. Så kommentera. Vad är det äckligaste du har ätit? PS, du är läggen. Back Sebastian till graven. Ej, min bror. Jag vet inte, jag äter inget äckligt. Jag ser till att inte stoppa det i mun liksom. Jag har inte en aning. Jag skulle ha gjort en video där jag käkat surströmming och sånt. Men jag har liksom glömt det. Det vill jag inte göra. Vad är du mest tacksam över i livet? Jag är mest tacksam över det som händer nu liksom. Alltså att jag får leva min dröm. Just nu lever jag tänkte så att... Börja på min dröm typ. Alltså att ha liksom så här fans typ. Alltså några som diggar en stenhårt. Att hålla på med musik. Att jobba med YouTube. Med TV. Det är helt sjukt. Jag är tacksam över nuet typ. Kan man säga så? Jag tror det. Nästa. Har du flickvän? Alltså jag har fått 150 miljarder frågor. Om jag har flickvän. Och jag tänkte ta det nu. Och grejen är att jag inte sagt det till någon. Men det var några år sedan som jag träffade den här tjejen. Tjej, varför gjorde jag? Ja. Och ja, sen första dagen vi träffades så bara, vi klickade direkt och umgås varje dag. Vi är så här tajta liksom. Jag kommer aldrig lämna liksom Lena Handén. Lena Handén är, hon sviker mig aldrig alltså. Även fast lillfingrarna är lite krokiga så, jag älskar Lena Handén. Nej, jag har ingen flickvän. Ingen riktig flickvän. Än. Tjo. Har du mycket pengar på YouTube? Ja. Kan du göra en video med Samir? Jag borde fan göra det alltså. Kan vi stå bredvid varandra så här så får ni se om vi är lika eller inte. Jag ska fan snacka med honom.
kunna ha en fanträff i Borås. Jag tror att jag aldrig kommer ha en fanträff. Alltså du, Queen Jazz, som skrev om jag kan ha en fanträff i Borås. Om jag kommer till Borås så kommer det bara vara du där. Så det kommer... Nej, jag vill inte ha någon fanträff. Vad är det grösta du har gått med en tjej? Alltså vad har ni gjort? Favoritposition när du har sex? Hur ofta runkar du? Grova frågor. Nu är det grova frågor och det är så här ni vill se. Det här jag liksom... Folk börjar ta i lite. Okej, vad är det grösta jag har gjort med en tjej? Vad har jag inte gjort med en tjej, tänkte jag säga. Nej, jag vet inte. Jag måste tänka på att det är barn som kollat mig. Men skitsamma. Vill ni inte kolla så tryck bort. Men det grösta jag har gjort... Jag vet inte. Favoritposition. Oh, woo, woo. Man blir inte generad när man pratar sådär. Jag vet inte. Upp och ner. Ut och in. Nej, ja! Ni fattar. Hur ofta runkar du? Alltså det är inte jag som gör det. Det är ju Lena Handén som gör det. Det är inte jag. Den här handen. Lena menar jag. Det är ingen hand. Vad är det pinsammaste som har hänt under sex? Jävlar. jag vet inte. Alltså det händer ju mycket pinsamt. Jag säger, men jag vet, alltså, det är mycket så här. Jag vet inte. Det har inte hänt så mycket pinsamt. För, jo, det har. Men jag kan inte ta det här. Det är för grovt alltså. Vem är din YouTube-crush? Är du inte Linn Ahlborg i alla fall? Är du singel? Ja. Snusar du? Nej. Varför visar jag tänderna för? Jag vill inte visa att jag inte har fula tänder. Jag vet inte varför. Jag har en tand som är snedare än här. Nej. Kan någon lösa det åt mig? Hur många ex har du? Varför säger man inte bara hur många du har varit ihop med? Jag vet inte, kanske... Alltså, man brukar ju kalla seriösa typ. Alltså, de som var på dagis räknar med typ inte det. Jag vet inte. Nej, men så här, riktiga seriösa förhållanden kanske... 3, 2, 3. Jag har dåligt minne. Det är inte så att jag glömt tjejerna, men alltså... Jag vet inte! 2, 3, 4 typ. Så. Beskriv din drömtjej. Och den yngsta du skulle kunna vara tillsammans med. Min drömtjej, det är olika. Alltså, tjejen kan vara hur snygg som helst, men så länge hon beter sig skit så skiter jag i henne. På riktigt. Alltså, jag bryr mig jävligt mycket om hur personen är mot mig. Hur personen tar mig och hur mycket man hjälper varandra och såna här grejer. Ni vet. Man ska vara schysst och ha humor och acceptera varandra och sånt. Men om det är någon sån här snobbig tjej, alltså någon kaxig brud och sånt där, jag klarar inte av det. Hon kan vara hur snygg som helst, men om hon inte beter sig bra mot mig eller mot andra också, då skiter jag hit alltså. Och den yngsta jag skulle kunna vara tillsammans med alltså, men jag vet inte alltså, jag bryr mig inte så jättemycket om ålder, bara liksom allt klaffa liksom med mina krav, eller man ska säga. Ni förstår alltså, man, ja. Har du blivit kåt offentligt? Ja. Ja, men det har man ju. Alltså jag tror alla har blivit det. Eller jag vet, det kanske bara jag. Hur förlorar du oskulden? Alltså det är inte så speciellt, alltså, det är inte så kul. Alltså, så som jag förlorade oskulden, det var bara så här. Jag var med brud, vi var hemma hos mig, vi bara chilla och vi bara... Nej men, ja, det var inget speciellt, vi var hemma hos mig och bara chilla typ och så bara... Jag vet inte, hur ska jag väl klara? Vi var hemma hos mig bara, så nice, hon sov hos mig och så bara blev det nice typ. Vilket DJ-bord hade du först? Jag hade en Hercules. Nej, jag hade... Jag kommer inte ihåg vad den hette, men den var jätteliten, typ såhär för 500 spänn. Men mitt första riktiga var en Hercules controller någonting. Skulle du kunna tänka dig att göra en låt där ett fan sjunger? Absolut, är du kung på att sjunga så ring mig. Ärligt, jag ska släppa en ny låt i januari. Så, eller i början på februari typ. Så kan du sjunga så skriv till mig. Ditt bästa och sämsta ligg. Men då ska jag säga namn nu, eller? Kerstin var bäst. Tack Sebastian, snäll. Vilken video gillar du mest på YouTube som du själv har gjort? Jag gillar ballongvideon. Har ni inte sett den så måste ni kolla den. Varför pekar jag det här? Den är grym, i alla fall. Den är fett bra. Jag gillar ballongvideon. Jag gillar limovideon, tycker jag är svinbra. När jag åker limo. Det kommer till sånt snart förresten. Jag gillar när vi intervjuar fans. Det är skitkul. Vad gillar jag mer? Jag kommer inte på nu, men det är, där hade ni några i alla fall. Okej, sista frågan. Konstigaste stället du har haft sex på? Jag tror jag har sagt det förr och det måste vara...
Alltså det är inte konstigt att stället, alltså det har man ju haft flera gånger tänkte jag säga, men det konstigaste var när jag hade sex med en tjej i en bil och så var min kompis i bagaget. Mer som behöver jag inte säga, men det var lite skevt. Men i alla fall, det var alla frågor. Tack så mycket alla som ställde frågor. Ja, förlåt för den här videon, blev fett skev. Jag är jävligt trött, klockan är jättemycket. Men jag hinner inte spela in video som inte jag gör liksom nu. Men tack så jättemycket i alla fall, alla som har kollat. Jag har tänkt på det, jag ska åka till Mariestad snart. Och jag funderar på att göra en video med farsan. Vad vill ni se med min pappa? Ska vi göra en Q&A ihop kanske? Att vi sitter bredvid varandra så här. Så får ställa ni frågor till oss. Så kanske typ ni kan ställa något om mig till pappa eller vad som helst. Vill ni ha någon video med mig och min farsa så kommentera det här nedan. Annars får ni höra så bra. Glöm inte att gilla och prenumerera. Vi hörs. Peace!